Ja, det Sofia berättar, det känner jag ju igen. Jag har ju arbetat inom organisationen många, många år. Och det här är berättelser som vi hör om och om igen. Just det här att man... Det här vi hör här, det är ju det mest förfärliga. Och i programmet tar man upp det mest förfärliga som kan hända. Men det finns ju också andra saker som inte då kanske man kan tycka är lika förfärliga, men som påverkar människors livskvalitet och livssituation väldigt, väldigt mycket. Som Och vad leder då? då, ja, det kan ju vara till exempel med begränsningar, att man får inte lov att göra aktiviteter, man får inte, man kanske inte får den hjälp man behöver. Förvrängs ju då, jag ser att han får panik. Om jag ger honom en stjärna i betyg så kommer ju hans totala omdöme förmodligen rasa. Han har gjort bort sig, han vet om det. Han ger mig min mat och jag ber om ursäkt kanske 1000 gånger innan han avslutar med att krya på dig, vilket är märkligt att säga att han har cancer. Jag säger tack. Inget bara. Jag tar min mat, stänger dörren och återgår till mitt avsnitt av Celebrity Apprentice, min favoritsäsong med både Meatloaf och LaToya Jackson. För mig som är otroligt lat av naturen, som ni hör, är gig-ekonomin givetvis fantastisk.
Jag är livrädd att det här ska försvinna som allt bra gör i det här jävla skitlandet. Då är jag liksom fucked. Ska jag behöva slänga min egna sopor igen? Ni vet redan, man har vant sig vid någonting som är lite mer bekväm än vad man van vid tidigare. Mm. Och man, det känns liksom nästan omöjligt att gå tillbaka. Har man flugit business en gång så är liksom, gå tillbaka till liksom... Tänk om alla rulltrappor i Sverige skulle försvinna. Ja men exakt. Katastrof. Ja. Precis. Ja, men, har ni åkt första klass någon gång? Ja. Nej. Ja, det är klart du har. Och men det är jättesvårt att gå tillbaka. Men det är som, då kommer ju vanlig, så, alltså coach kommer ju kännas som liksom Treblinka. Ja, men det är verkligen så. Ja, det är hemskt. Mm. Så i sann public service-anda tänkte jag föreslå hur den här marknaden istället kanske kan utvecklas. För det finns fortfarande jättemånga saker man fortfarande inte kan anlita giggar att göra. Jag känner att det finns pengar att tjäna. Mm. Vi skulle kunna starta en app eller någonting sånt och anställa uteliggare eller någonting. Mm. Om någon människa lyssnar nu så får ni gärna inspireras av mig och sno mina tips. Någon startup-tant kanske. I don't know om ni lyssnar. Det är en kille som heter Johan kanske. Precis. Ja. Det är bara snålet här också. Mm. Tips nummer ett. En sak jag hatar. Tandborstning. Ja. Alltså jag är mega noga med min munhygien, vill jag vara tydlig med. Jag borstar tänderna 2 gånger om dagen, men jag hatar det. Det är så jävla jobbigt. Mm. Det är ett moment som känns daterat på ett märkligt sätt liksom. Det hänt något med det där. Men jag gör det jämt, även när jag är full kommer hem. Alltid. Men det har varit skönt om man bara kunde klicka hem någon i en app. Så bara sätta sig upp och gapa så sköter den liksom hela borstningsprocessen. Det har jag gärna sett. En annan grej som man fortfarande inte kan anställa någon till att göra, vet du vad det är? Bro, det här jäpsar i alla typer av tjänster. Ja, men tyvärr, jag har försökt. Det går inte. Vissa grejer går fortfarande. Då fick jag ett personligt meddelande. Vet du vad som händer inte går? Den här grejen. Ni vet när man har haft sex och det är lite kladdigt efteråt. Nämen. Man vill bara somna typ, men så måste man ta hand om resten eller vad man ska kalla det. Hade det inte varit perfekt om man bara kunde skicka över någon med sin telefon som liksom skött och gav en handduk eller torkade upp. Så man bara kunde somna om i goda ro. Det känns som om det inne blir så kallt. Man måste ligga där och vänta så 20 minuter. Jag tänker att man får beställa hem den här personen precis innan man okay. Börjar. Så har man också någon slags tid att förhålla sig till. Okej, en annan grej som är jobbig. Tycker jag är att ringa gamla släktingar. Jag har ju demens i alla led i min släkt. Vilket innebär att de här samtalen är ibland att de tar väldigt lång tid. Jag orkar liksom inte hålla på. Samtalen tar en evighet. De hör inte vad man säger och ibland så tror de att man är någon annan. Mm. Vore det inte skönt om någon annan kunde beta av de här samtalen så att man liksom fortfarande upprätthåller en god relation med släktingen och slipper riskera att bli av med eventuella arv.
en skräckfilm eller läsa en skräckbok där det här faktiskt är fiktion och inte någonting som sker på riktigt. Och där man sen liksom, ja, man har läst klart boken eller sett klart filmen och det här skräckenjagande inte finns där. För det är ju intressant att det faktiskt ökar just nu. Och liksom, på något sätt så är det så att var monster, alltså monsterna säger någonting om den tid vi lever i. Alltså när Mary Shelley skrev Frankenstein till exempel så funderar man väldigt mycket om över hur vetenskapen skulle påverka oss. Liksom, bara för att man kan göra någonting, bara för att forskarna kan till exempel framställa en människa, ska vi göra det då? Och vilka liksom, filosofiska och etiska, moraliska funderingar bör vi ha kring det här? Och nu så är det en otrolig så zombievurm som inte alls fanns på samma sätt för liksom bara 25 år sedan. Där kan man ju tänka sig att det handlar om andra rädslor som är mer aktuella idag. Tiden rusar iväg här, så bara helt kort. Alltså, hur gammal ska man vara för att liksom kunna ta till den här eskapismen utan att bli skadad av den? Du kan ge ett kort svar. Jag tänker när det handlar om, det finns ju jättemycket skräckböcker för barn nu för tiden också. Jag har gått ner i åldrarna, men i de böckerna är det ganska ofta att alltså, det goda segrar över det onda. Det är inte alltid fallet i så här romaner eller filmer för vuxna. Och då kan man ju känna en känsla av att man kan bemästra det här. Att det faktiskt blir bra i slutändan. Och det kan ju vara någonting som kan ge kraft i det, tänker jag. Så det behöver inte alls, det beror ju på hur längtar man efter det eller inte. Liksom. Kanske ingen åldersgräns då som behövs. Tack så mycket Jenny Jägerfeld, psykolog som var med oss från Gröna Lund denna Halloween. Et stykke derfra. Men altså, vi samledes på legepladsen, vi var til at bruge og spiste sammen, lade hinanden kende og holdt møder og trænede vores reaktionsteknik for at være velforberedt. Jeg synes, at folk ikke kommer ind helt uvidende om, hvad det er, vi skal tage i gang. Sådan, ja, altså, ja, det er præcis. Så vi samledes der med vores oppakning i lørdag morgen, efter at have trænet og været super og så klar. Et stort nedpakke og masser af vand og sovepose, så vi klarer sig sort af natten over de næste par dage, så marcherede vi omkring 5.000 mennesker, syngende og dansende i retningen af Mahomet. Og altså... Thank you.
købe Flyt nye bog, Den tredje søster, til kun 9 kroner. Kærlig hilsen, Mia Wagner, bogelsker hos plusbog.dk. Hos Citroën koster det ikke ekstra at være tryg kørende. For med den nye Citroën værkstedskonto